Jag trodde inte att jag skulle säga det här, men det blåser ännu mer nu än vad det gjorde för en liten stund sedan. Expressens reporter Nike Mekibes rapporterar 2013 från stormen i Halmstads båthamn. Och den här typen av väder blir allt vanligare, framförallt i Sydsverige. Den 30 november 2015 drog stormen Gorm fram och lämnade stora skador på hus, elledningar och träd. Tåg och färjor ställdes in och vattenståndet i Öresund låg på 1,5 meter över det normala. Och dramatiska vinterstormar och kraftiga sommarskyfall hör mer och mer till vanligheterna. Därför rustar de sydsvenska kommunerna för att bättre klara av framtidens klimatförändringar. För på sikt kan vattnet stiga till oroväckande höjder. När havet stiger i kombination med storm och höga vågor måste man förhålla sig till ett scenario med vattennivåer på 3,5 meter över havet. Det säger Malin Risell från Stadsbyggnadsförvaltningen i Helsingborg. En så hög vattennivå skulle få ödesdigra konsekvenser för bland annat låglänta rå. För att undvika en framtida katastrof försöker kommunen nu vidta flera åtgärder. Man lägger till exempel inte boenden under 3,5 meter och arbete med att höja kajkanterna pågår också. I Kristianstad brottas kommunen med återkommande översvämningar av Helgeå. Detta i kombination med stadens låglänta läge, kraftiga skyfall och den pågående havshöjningen är en allvarlig hotbild mot staden. Därför bygger man skyddsvallar för att ån i det värsta scenariot kan stiga 4 meter. Det säger Carl-Erik Svensson, projektledare för skyddsvallarna. Men ansvaret ligger också på allmänheten, det menar Per Svensson, vattenstrateg i Malmö. Det handlar om att installera bäckventiler och att vara restriktiv med att lägga asfalt eller plattor på sin tomt. För då är gräs bättre.